Hej, hur blev det? Wow, det är jättefint ju. Vad tycker du? Det blev jättebra. Ja, det tog längre tid för att... Det tog jättelång tid. Jag vet att jag hade långt och tjockt hår. Ja, får se. Tror du inte hon är van vid att se sånt här? Nej. Vi kan göra hemma kanske före och efter. Eller nej, jag tog den förebild med mig. Ja, jag tog video. Får hon lägga upp på Instagram också? Ja. Vi sitter där i min tröja, det var en modell och så. Ja, det kan... Vad fin du är. Tack, det var jätteskönt nu med korta hår. Hon också? Ja, hon tvättade först gången då, tvättade. Ja, bra, du har inget mer mjöl. Kanske inte. Du ser helt annorlunda ut. Åh nej, vad har du gjort med min mun? Ser ut som en helt annan person. Du kanske också borde klippa. Äntligen fan, det känns så jävla skönt. Ja. Långa håret, det är överallt nu, man kan inte göra någonting. Love you. Gud, modest. Kom då. Stackars.